Hallå där. Tja, tänkte slå mig ner här. Kolla hur det går. Det går bra? Ja. Vem leder då? Vi förlorar. Men du kör mot han eller? Nej, vi kör samma lag. Så det är mot bottar alltså? Ja. Men det är inget kul. Du ska köra online och vinna och ranka global. Ja, vi gjorde det innan. Du rankar global? Nej, nej. Vilken rankar du då? Jag kör en CS. Silver 1? Ja, det är jättedåligt. Nej, men jag kör inte CS. Jaha, CS. Där är FIFA väl? Ja, det. Jaha. Men... ja, okej. Ja, nej, just det. Ja, det är FIFA. Det är fotboll, just det. Hallå, jag hörde att du skrek socka. Va? Jag hörde att du skrek socka. Nej, jag skrek inte socka. Socka, alltså det är ett ord på ryska. Jag skrev inte socka. Det lät som att du det är din svordom på ryska, det är inte okej. Nej, jag vet att det är svordom på ryska, det är därför jag inte skriker det. Jag kör själv CSGO, global, högsta nivå. Jag tryoutar till NIP just nu. Och det tycker jag. Har du? Ja, jag håller på, men de kanske tar in mig som op. De ska kicka, vad heter han, den där Michael Elle eller vad han heter. Nej, de ser att de har sett mig och att de tycker jag är bättre, så det blir nog, det kommer nog se mig i framtiden på Twitch. Fan, något nice. Nice. Shit, här går det bra, Oj, du vann rundan, grattis. Ja. Grattis. Tack. Fan, det är 8-8. Vad är det för rank, får man se? Nej, jag är bara guld nummer 1. Du vågar inte visa tab? Jo. Där var den, där. Men vad är det på main då? Jag var Supreme förut, men jag har inte kört så mycket, så jag kommer igång nu på Smurfet. Ja, har du någon knife och så, eller vad är grejen? Nej, jag har inga knivar tyvärr. Inga knivar, okej. Ja, det var ju tråkigt. Men det är bra 8-8, jag hejar på dig. Lycka till, din polare är med där. Kör hårt. Hallå där, hur går det på Minecraft? Hur går det på Minecraft? Jo då. Vad gör du liksom? Ja, jag chillar, jag minar här. Man, det blir några diamonds. Ja. Oj, du är ju stackad för hela kvällen alltså. Ja. Fan. Jag kör inte bara Minecraft. Nej, vad är det mer då? CS, jag kör Black Ops. CS och Black Ops. Så du vet vem jag är alltså? Ja. Du vet vem jag är? Inte, om du får gissa liksom. Vem är jag? Borde jag veta. Ja. Okej, kan du gå in på YouTube? Och ska du måste likea min senaste video, den är alltså 10 av 10. Ja, här. Det där, du känner igen det här va? Du känner igen det här va? Nej. Gör inte. Och så likar du min nya video där. Den där. Åh, Atum. Tack så mycket. Och du subbar också. Oj. Kolla, jag fick 15 lax idag. Får de att säga grattis då? Ja. Tack. Ha det bra. Hur går det? Alltså det är Nox där också ser jag. Ja. Är det fina grejer? Ja det. Nice. Vad är det för rank? Just nu är jag bara AK. Men det är bra. Du är en bra bit på vägen ser jag. Du är typ halvvägs. Men vad har det varit för rank? Vad är extra ranken liksom? Lem. Lem? Och nu är du liksom MG2? Åh, det var snygg double där. Bra jobbat. Kan du få koden då? Jag vet inte. Oj, fint. MV2 här då. Han kommer vara. Åh, bra runda, bra jobbat. Men alltså den där rackan. Den ser ju, du ser ut liksom, inte behöver den. Det är inte så att, nej, du är inte... Du är tradebannad. Annars hade du bjussat va? Ja. Åh, fan vad schysst. Okej, gott folk, jag har hittat självaste NIP. Själva Ninja sin pyjamas. Hallå där, är det en nip här eller? Och du är nips coach, eller hur? Hur går det för dem, vinner de? Alltså, de suger. De suger? Är det Friberg eller? Vart har vi Getright? Han är inte bra. Nej, han är sjuk, han är där borta. Okej. Okay. Ja, jag ser dem. De leder ju. Hallå, de leder. Ja. Nej. Du är coach bara. Jag är bara här. Du är bara här. Han är bara här, gott folk. Hur cringe är du? Väldigt mycket. Väldigt mycket. På en skala 1 till 10. 10. Så du är 10. 10 av 10 cringe liksom. Nice. Och din polare håller på att klutcha här. Nej, det är synd. Nu kanske du är lite arg när du har dött precis, men hur cringe är du? Ja, 10. 10 av... 10 av 10 cringe han också. Nice. Ja, men då frågar vi vidare här då. Hur cringe är du? Sampe V2. Sampe V2? Det är inte jag. Nej. Men hur cringe är du? 10 000. Ja, det var en stor skala och grejer. Ja.
Du har ju fått reda på lite hur mycket cringe folk är på DreamHack helt enkelt. Så då har vi det avklarat. Har du unboxat den här kniven eller? Har du unboxat den här kniven? Nej, nej. Får se på den? Jag har berättat från $1 till $90. $1 till $90. Och det är en minimal wear eller vad är det? Nej, filtestet. Filtestet, den är bra. Jävlar. Nice. Du skulle inte kunna gå in på YouTube. Och så skulle du söka på... Vet du vem är din favorit-youtuber? Favorit? Jag kollar mycket på Leafy, Luna... Okej, okay, om du söker på... Kan du klicka där? Vet du vem den här grabben är? Ja. Jag känner igen. Du känner igen. Gå in där. Och så likar du den där videon. Så. Ja. Fan vad tungt. Tack, ha det bra.